Min bror sitter påfyllt med stick som en kaktus. Kokainet här väcker upp dig som en kall dusch. Till 24 mannen inte som en nattbuss. Fett stark hash, du kan knocka på en halv fluss. Aina skicka agent, de tror James Bond. Man är obsen, har mens, de behöver tampong. Och det är ingen abonnent om du råkar vara broke.